Dag 34. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. Pojken. Jag. Har. Flickan. Tack. Betala. Ja. Nej. Inte. Kunna. Kan. Kunna. Kan. Betala. Betalar. Betala. Betalar. En peng. Pengar. En peng. Pengar. Ingen. En-ord. Ingen. En-ord. Inget. Ett ord. Inget. Ett ord. Inga. Plural. Inga. Plural. Så mycket. Så mycket. Det var så lite. Det var så lite. Pojken. Jag har inga pengar. Pojken. Jag har inga pengar. Flickan. Jag har pengar. Jag kan betala. Flickan. Jag har pengar. Jag kan betala. Pojken. Tack så mycket. Pojken. Tack så mycket. Flickan. Det var så lite. Flickan. Det var så lite. Kvinnan. Kan du betala? Jag har inga pengar. Kvinnan. Kan du betala? Jag har inga pengar. Mannen. Ja, jag kan betala. Mannen. Ja, jag kan betala. Anders. Kan du betala? Anders. Kan du betala? Anna. Nej, jag kan inte betala. Jag har inga pengar. Anna. Nej, jag kan inte betala. Jag har inga pengar. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.